titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vad helvete, eller du vet, man säger, man höjer rösten lite. Man missar en bra enmetersputt. Ja, och så pratar jag liksom till mig själv då, men vad jag också har förstått är att det är ju inte bara till mig jag pratar, för att jag sprider ju en stämning till de andra i bollen. Så jag försöker verkligen tänka på att inte göra det. Och jag kommer ihåg ett tillfälle vi hade här i studion när jag varit arg på mig själv och pratade högljutt och var så här riktigt irriterad under en låt. Och då sa du till mig, men vad fan håller du på med? Ja, men varför? Det är ju bara jag som snackar med mig själv. Nej, men din stämning förpestar hela studion just nu. Jag bara... Oops. Ja, men stämning är ju som vågor. Det liksom sprider sig direkt. Ja, även om jag liksom inte tilltalar en person. Nej, som hör ditt jävla pucko eller nej, men det där. Finns ju familjer där en pappa är ett jävla as och hela familjen bara sitter tyst för att han går runt och är arg på alla inne på restaurangen och hit. Man märker att alla blir påverkade. Exakt. Så är det ju. Så där är det jävligt viktigt då. Men jag har framförallt en grej jag kommer ihåg när jag hade skaffat mitt ett PlayStation 2 tror jag det var. Det här är ju då när jag var tillsammans med en kvinna som hade två barn för några år sedan. Och Saga då, 9 år, vill ju gärna spela det här snowboardspelet med mig där man kan åka mot varandra, och jag hade ju lärt mig supersköna tricks och tyckte att jag var jävligt snabb ner i den här banan. Ganska high på det där. Ja, men verkligen. Och så började vi liksom köra och jag upptäckte ju liksom ganska snabbt att fan helvete, jag fick ju åka på mitt snabbaste liksom för att ha ens en liten chans mot den här förbaskade jävla 9-åringen. Men sen så ser jag ju liksom att hon skiter ju i alla de här trixen som man kan göra längs med vägen och samla poäng. Du samlar ju poäng i den här banan. Genom att göra olika volter. Exakt, och det går ju också ut på. Nej, hon åker störtlopp typ, alltså fast med bräda då. Rakt ner bara snabbt. För att då få en bra poäng med tiden eller? Snabbaste vägen ner, och hon slår ju mig hela jävla tiden. Det slutar ju med att jag liksom säger, men vad fan, du får göra lite tricks också. Jag blir helt vansinnig. Och sen hittar jag en sån här genväg, tror jag säger det till henne. Den håller du för dig själv? Den håller jag för mig själv. Och typ gör allt i min makt för att till slut krossa henne. Så det slutar med, att vi skriker åt varandra, så min dåvarande flickvän var tvingad att komma in och stänga av spel och säga, nu är du färdigspelad. Nu går ni ut på varsitt rum. Nu gå in på era rum. Och veckopeng, det är inte att snacka om den här veckan. Men lite så faktiskt. Ja. Och då så här efteråt när bara allt har sjunkit in och landat, jag bara, vad fan höll jag på? Jag provocerade en 9-åring så att hon skriker så tårarna rinner i ansiktet, så att mamma blir tvingad att komma in och för stoppa. För ett tv-spel. För ett tv-spel. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.